står här med Melker Körling. Melker, varför är det viktigt med ungt ledarskap? Jo, det är viktigt för att ledarskapet är någonting som jag har ju hållit på med företagsledning i hela mitt liv, och jag är snart 70 år, och jag går helt på värderingar när jag väljer medarbetare. Och värderingar är inget man får, man kan lära sig på någon skolbänk, utan det är ju mycket har man ju med sig från födseln eller från barndomen eller. På vilket sätt, om man tittar idag, vilka värderingar är särskilt viktiga i dagens samhälle att ha med sig? Ja, det första är att man är en bra person, att man är schysst, att man är ärlig och inte är falsk och ljuger, utan att man är en pålitlig person, tycker jag är viktigt. Vad tror du om framtidens ledare? Vilka vad ska vi säga, vad är extra viktigt framöver? Jag tror de grundläggande värderingarna kommer alltid att vara viktigt om man ska leda en stor organisation.